Hej och välkommen till N3 Whisky, 25 avsnittet. Woo, 25 avsnittet. Jag heter Jon Wolfers, sitter här med Mattias Elofsson. Ja men hej hej, kul att vara här. Tycker jag också. 25 avsnitt. 25 avsnitt. Hej David. Tjena tjena, trevligt att vara här, som alltid. Eller hur, tycker jag. Har ni något i glaset, grabbar? Ja, det har jag. Jag Berätta. Har en Glendronach. Uh-huh. Cask Strength, tror jag. Jag kommer inte ihåg. Jag tog den för typ 3 minuter sedan. Bara, så här, väldigt osäker ut. Ja. Det var inte någon åldersbestämd historia, utan det var en NAS. Precis, då heter det nog Cask Strength igen. Ja. Och det är också NAS, en Talisker Dark Storm hittade jag längst in i skåpet. Den har varit på sin plats ganska länge, men den smakar fortfarande bra. Ja, så att, trevligt. Jag har ingenting i glaset. Det är ju för dåligt alltså. Vad är det här? Färpning. Det är för jävligt. Ja. Rättning i ledet. Ja, verkligen. Hörrni, vi har fått en läsarfråga som jag tänkte att vi skulle utveckla lite grann. Härligt. Det handlar om det här med destillerier som har lagts ned och inte. Peter Lundvall frågar ju då att till exempel om en Brora idag kostar ju mångfalt mot till exempel en Kleinleash. Och då är just där frågan, varför la man ner Brora och inte Kleinleash? Och hur tänkte man där egentligen? Har de samma ägare eller? Alltså okay. Det finns ju en hög grad av whiskykunskap i botten där som man kan förklara. Alltså Brora och Kleinleash var såna här systerdestillerier. Det byggdes ett destilleri på 1814 kanske. Eller något sånt där. 1810-tal tror jag. Jag har för mig att det är 1810-talet, att det är lite speciellt. Men ja. Ett destilleri, det hette Kleinleash. Det hölls igång och hade sina vanliga stängningar och öppningar sådär som alla då. Och sen så byggde man ett destilleri precis bredvid det här destilleriet Kleinleash. Och det gjorde man 1967. Och det där andra destilleriet kallade man bara för Kleinleash B eller något sånt. Sexigt. Ja, marknadsavdelningen var inne där och ställde saker och ting till rätta. Men sen gjorde man någonting som är ganska ovanligt. Man döpte om det gamla destilleriet istället för att ge det nya destilleriet ett annat namn. Så att Kleinleash, det som man idag pratar om som Kleinleash, det är det destilleriet som byggdes 1967. Gamla destilleriet kallar man Brora. Och det, så att om man har en Kleinleash som är buteljerad 1950, då är det en Brora innan de bytte namn på destilleriet. Så att det är lite lurigt med de där båda. Kleinleash blev Brora, så. Okay. Och det nya destilleriet fick det gamla destilleriets originalnamn. Så. Men de låg jättenära varandra då, de där båda destillerierna, och samma ägare. Och sen 1983 så valde man att lägga ner produktionen på Brora, men Kleinleash fick leva kvar. Då tänker jag så, det här är ju säkert bara ett exempel som Peter tar upp, för det var väl en massa destillerier som lades ner så här 25-30 år sedan, eller? Är jag helt utcyklad? Ja, just 83 var det ju, det började ju bli, vad är det, 37 år sedan nu till och med. Ja, precis. Mm. Var det jättemånga, det kallas för dödens år det där. Okej, men vad berodde det på? Man får olika svar beroende på vem man frågar lite grann. Ja. Så. Det vanliga svaret man får från både entusiaster och branschen är så här, folk slutade dricka whisky. Alltså, det blev mindre populärt med whisky. Och vodka och vodkadrinkar och sådär började bli mer inne. Och whisky var liksom en utegubbedryck. Så på grund av minskad försäljning så hamnade man i kris då i branschen. Ett mer komplicerat och mer exakt svar är att på 60- och framförallt 70-talet så expanderade försäljningen något så sinnessjukt på whisky. Så alla destillerier rampade ju upp produktionen något helt galet, för att det var så här,
det såldes liksom så otroligt mycket mer whisky än tidigare. Då skulle man ju planera för den här fortsatta ständiga ökade efterfrågan som man såg. Mm, just det. Och den så att, sviktade sen. Ja, men precis. Men egentligen om man ser såna här långtidsgrafer över produktionsmängd i skotsk whiskyindustri, då ser man att såna här kriser är egentligen inte så orsakade av... Alltså förändringarna i efterfrågan är ganska små, men förändringarna i produktionsmängd har varit jättestora. Så man hade helt enkelt producerat för mycket whisky. Mm. Det är ett mer statistiskt korrekt svar till varför så många destillerier skulle läggas ner. För man var så här, vad fan, vi sitter på hur mycket galet mycket för mycket whisky. Okay. Och då, det brukar man prata om som the whisky loch, alltså whisky sjön. Ja. Att det fanns så otroligt mycket i lager. Men då, jag tror det Peter är ute efter där med frågan är ju så här, ja, men, om man har två destillerier, samma ägargrupp, de ligger, jag vet inte hur långt det är, men man promenerar ju mellan dem. Det är ju några hundratals meter liksom. Mm. Varför lägger man ner det ena och inte det andra? Ja, just det. Och idag håller man ju på att återstartar Brora. Det ska dra igång igen. Mm. Ja, just det. Det har vi pratat om tidigare. Ja, till och med första avsnittet, ja. Det var någon som, ville börja samla whisky och var intresserad av Brora. Och så här, okay. Just det. You bra better have money. Något smula dyr. Ja, precis. Nej, men då, alltså om man tar just det beslutet, vad jag har förstått, så är det så här, du har ett gammalt destilleri som är ganska slitet och just det. Pannorna börjar bli lite gamla och grejerna börjar bli slitna och sådär. Och så har du ett destilleri som du har byggt för 67 och året är 1983. Det är ju ingen tid. Knappt liksom. Inkört. Nej. Knappt igångstartat liksom, i skotska termer. Så det är ju inte så konstigt att man väljer det nya och förmodligen väldigt mycket mer effektiva, liksom nyare utrustning. Ja, precis. Helt krasst liksom en kostnadsgrej egentligen. Ja, precis. Och det där hör jag ibland med när man pratar om så här... Alltså, men man förstår ju att de la ner det där destilleriet, för det var ju fan vad äckliga whiskys jag har provat från liksom destilleri A eller B eller C, vilket som helst. Mm-hmm. Så det är ju, alltså då har man ju provat whisky som singelmalt. Just det. Så säger man så här, det här destilleriet gör ingen bra whisky. Nu tror jag inget destilleri gör, nej, rättning, nästan inget destilleri gör bara dålig whisky. Till och med Fettekärn har börjat, eller nej, hur var det? Ja, det var den här Jim Murray-grejen, ja. Has he tasted Fettekärn, när någon sa att det finns ingen dålig singelmalt. Jag vill betona igen att jag har inte smakat mycket Fettekärn, så jag kan inte yttra mig där. Men jag tror så här, att nästan all whisky som görs, och framför allt om du tittar historiskt och Skottland, så görs ju nästan all whisky för att vara en del i en blend. Så att man kan inte liksom riktigt bedöma ett destilleris kvalitet. Om du har ett destilleri som gör, säg, 7 miljoner liter ren sprit om året. Ja. Och det finns inga officiella buteljeringar överhuvudtaget. Allt går in i blended. Mm. Och sen så har du provat 5 stycken olika fat från 5 olika oberoende buteljerare. Då har du provat liksom en droppe i havet av det som görs på det där destilleriet. Och från de buteljeringarna kan du inte riktigt kanske forma dig någon riktigt vettig uppfattning om, är destilleriet bra eller inte? Det kan ju fylla sin funktion perfekt som en... Som liksom, ägarna vill liksom. Den smakar och doftar precis som ägarna vill för att det ska lira i just blend nummer 1, 2, 3, 4, 5. Ja, för deras ambition har inte varit att göra en single malt. Nej. I första hand liksom. Utan de gör en annan sorts whisky. Ja, precis. Och då är det ju så här, varför ägargrupper, varför, alltså man har ju historiskt, man har ju bakåt lite grann sett så här, men gud, varför la de ner Rosebank liksom? Rosebank hade väldigt högt anseende och det var dumt liksom. Varför lät de inte det ticka på? Det var väl typ 10 år senare, 93 eller 95 eller något sånt där. Så det var ju lite grann efter den värsta, så här, varför la de ner det där otroligt klantigt? Och bara, ja, men det var ju för att det var inhyst i en sån byggnad att det var omöjligt att öka produktionen. Det ligger liksom inne i en stad. Ja, ja, ja. Det är så här, vi hade ingen lokal. Ingen lokal! Ja, och då är det så här, i en tid...
när singelmalt inte är det drivande så är det så här, ja, ja, men då tar vi bara det här andra destilleriet. Som kanske singelmaltmänniskor är så här, men det är inte lika bra. Nej, just det. Men det, de stora korporationerna ser ju liksom till, jag menar, Diageo säljer världens mest sålda scotch whisky by far, nämligen Johnny Walker. Mm. Den säljer ju liksom multum. De behöver grejer till Johnny Walker. Ja. Och om Rosebank inte kan leverera det på ett vettigt sätt, men ett annat destilleri, där kan vi öka på produktionen hur lätt som helst om vi vill, och det är effektivare och vi får ut mer liter per ton malt kanske eller så. Mm. Ja, men då satsar de ju på det destilleriet. Så att det är ju inte... Det är inte en bransch som drivs av så här, vi ska göra den bästa singelmalten, utan vi ska ha grejer till våra blender. Man skulle ju kunna tycka att de skulle kunna ha ett både och tänk där, att okej, vi ska göra jättemycket sprit till blended till våra Johnny Walkers här. Men det finns ju de som gillar den här Rosebank. Alltså, ska vi inte bara låta... Vi kan väl ha någon som driver det med vänsterhanden lite grann sådär. Som... Mm. Jo, och jag tror att det kanske är så mer idag. Mm. Alltså idag har de ju många destillerier, Diageo, som vars produktion går, 100% av produktionen går till singelmalt. De har starka singelmaltmärken liksom. Mm. Mm. Och även om det är billigt att koka sprit till grain whisky, och även om de säljer väldigt mycket mer blended, alltså man brukar ju säga någonstans lite över 90% av all whisky som säljs är blended. Ja, det är så mycket. Mm. Men det är ändå så, även om det är dyrare att göra maltwhisky, så är vinstmarginalen, om de kunde sälja varenda droppe som single malt, så skulle de tjäna mer. Ja. Men det är en bättre markup liksom, som man får ut på det. Så att idag så finns det ju lite mer det tänket. Men det är ju fortfarande, om man äger, jag vet inte hur många destillerier Diageo äger, men de här grupperna äger ju ofta väldigt många destillerier. Så de tittar ju på liksom, vad behöver vi? Vad säljer vi mest av? Vi säljer 90% av våra blended. Ja, precis. Men jag kan ju tänka mig också just att i och med att man faktiskt lägger ner ett destilleri och då antagligen har en del sprit kvar i lagerhusen liksom från destilleriet, att det är lättare då också att det blir någon slags kult lite grann. Va? Att liksom så här, det finns inte mer, nej, men det finns liksom, den här spriten har en, liksom, det är en finit mängd. Liksom. Det finns inte hur mycket som helst, utan, och det kommer inte komma mer för att det är det här. Att det blir också lätt att det blir lite så här, oh, wow, det här är lite coolt. Och lite, att det blir håsat på ett helt annat sätt. Och det tror jag kanske också att destillerierna har förstått mer nu. Annars skulle de inte starta upp Brora igen, liksom, för att det är så här, whatever, den där gamla häcken kan vi ju sparka igång, men varför skulle vi... De kan ju, de inser att de kommer göra en decent buck av det här liksom, på något sätt. Och om de hade kört vidare med Brora, liksom, så här, om den hade stonkat på där, liksom, så vet man ju inte hur det skulle ha sett ut idag, om det skulle ha varit lika liksom, berömt, och det kanske fortfarande hade varit liksom, att ingen hade lagt märke till, och kanske skulle fortsatt pumpa in liksom, grejer i en blend istället, och folk hade varit antagligen. Ja, absolut så, alltså med dem, just med Brora är det ju så roligt att de har, och även Port Ellen har ju visat sig liksom ha egenskaper som ingen visste att de hade, just för att faten blev liggande. Det finns ju destillat som liksom kanske inte håller för liksom 30 år på fat, utan som blir helt liksom, då har faten bara helt tagit över. Man måste ju ha lite trycka då i spriten liksom, för att de ska stå upp mot fat i över 30 år. Mm. Det är ju klart att om de inte hade lagt ner Brora, så hade det inte funnits 30 år i Brora idag. Det hade ju liksom bara stonkat på som vanligt och just gått till blended, och sen kanske med den här singelmalt-ruschen som har varit de senaste kanske 20 åren, så hade de säkert lanserat den. Så här, nu ska de lansera sin... Ja, just det. Det här blendfabriken Brora ska tydligen börja lansera som singelmalt. Ungefär som... Här kommer de med sin 10-åring. Ja, men precis. Mm. De hade ju liksom inte alls... Så att det finns, det känns som det händer mycket mer idag då, att man både stonkar ut i sin blend, men också kanske kör en singelmalt. Är det inte så med... beståndsdelarna i Ballantines till exempel. Ja, just det. De har börjat komma sig ut nu. Gänget. Mm. Ja. Det är, precis. De har släppt 15-åringar som är så här, det här är våra signaturmalter för Ballantines.
Just det. Det är ju kul, tycker jag. Det är ju liksom, precis som du var inne på lite, Mattias, det är liksom att vi bakar kakan och äter den och har den kvar. Eller vänta. Ja. Nej, men man önskar ju, alltså en grej som jag kan tycka vore ball för framtiden, är man ser ju hela tiden hur den här mängden singelmalt relativt blended, den minskar ju år för år. Så man ser lite äldre böcker, så står det 97% och sen står det 95% och sen står det 94% och sist läste jag någonstans mellan 91 och 92%, det är ändå blended. Alltså det går ju neråt. Ja, okay. Så att världens törst efter singelmalt ökar ju exponentiellt liksom. Just det. Relativt sett väldigt fort då. Ja. Så att man får ju hoppas då att några fler av de här, det kanske finns de här superanonyma destillerierna. En del av dem gör ju ganska anonym och små sådär, av det man har provat så här, ja. Kanske inte riktigt att man går omkring och längtar efter att just destilleri A ska släppas brett som singelmalt, men det finns ju en del som sådana här liksom dolda fantastiskt bra whiskys där i princip allting går in i Johnny Walker och sen så får man prova någonting och så är det så här, helvete, det här är ju riktigt bra. Ja, coolt alltså. Lägg ut. Ja, precis. Men och då, det är därför som om man värnar branschen så vill man ju att folk ska sälja mycket blended. Men om man som jag lite mer värnar, jag som ändå tycker att single malt whisky är generellt sett bättre än blended whisky. Mm. Skulle ju gärna se liksom att de får problem med att sälja sina blended. För då sitter de ju på asmycket malt whisky som var tänkt att gå in i alla de här blended. Och bara, vad ska vi göra? Kom igen, vi lanserar ännu mer single malt. Yay! Just det, till lägre priser. Precis. Ja, det vore ju inte fel alls. Mm. Men du har ju köpstopp då? Jag har nästan köpstopp. Det går så halvbra när Smögen släpper 100 proof. Då får man liksom... Nej, det gick inte. Rucka på principerna. Ja, precis. Ja, ja. Ett glidande köpstopp. Ja, lite så. Härligt. Ja, nej, men det var väl ett utförligt svar på Peters fråga kanske. Liksom. Mm. Att, korta svaret är varför la de ner det och inte det? Ekonomi. Mm. Ja. Pengar. Ha. Cash is king. Cash is indeed king. Oh yes. Och David, vad säger du om jag säger 3 minuter om Yamazaki? Det där destilleriet jag alltid tycker låter som en motorcykel. Ja, jag tror då? Vi har inte pratat så mycket japansk whisky alls egentligen, tror jag, i den här podden. Det är ju, nej, vi har nämnt Nikka from the Barrel. Ja, precis. Yamazaki, också första avsnittet. Ja, just det. Nej, men Yamazaki är Santoris kronjuvels destilleri och det första destilleriet i Japan som tillverkade malt whisky. Jag tror att det byggdes 1924. Mm. Så de har ju hållit på väldigt, väldigt länge. Det är ett häftigt destilleri. Alltså många av de japanska destillerierna är spännande, därför att om man har de här skotska ögonen och är van att se foton från det som heter Stillhouse, alltså det där rummet där alla pannor står. Mm. Och så får man se ett foto från Yamazakis Stillhouse och även en del andra av de här större japanska destillerierna, då blir man alldeles vimmelkantig, för alla pannor ser olika ut. Okay. Alltså, skotska destillerier kör ju så här, här har vi våra 8 mäskpannor, de är kopior av varandra, och här har vi våra 8 spritpannor, de är kopior av varandra. Mm. Och den japanska stilen, det här, man, i Skottland pratar det här consistency, vi ska göra en sorts sprit och vi gör den hela tiden likadan. Mm. Så gör man inte i Japan. Alltså, man kan inte säga så här, jag har provat Yamazakis New Make, utan då får man prova, jag har provat Yamazakis 18 olika New Makes. Ja. Jag vet inte om det är just 18. En Yamazaki New Make. Ja, precis. Du har provat en Yamazaki New Make. Så de har jätteolika pannor och gör massor med olika destillat. Så att den destillatblandningen som går in i en Yamazaki 12 behöver inte vara samma
destillatblandning som de använder för Yamazaki 18 till exempel, vilket kan förklara varför de två är ganska olika så där, i sin stil. Är det där ett medvetet val? Ja, absolut. De som skriver om japansk whisky och kan mycket om japansk kultur brukar använda ordet kaizen, som är något sån här japanskt, alltså ständiga förbättringar. Varför skulle vi koka likadan sprit i år som vi gjorde förra året, om vi kan göra det lite, lite bättre? Så de har inte alls den här samma, det ska vara likadant hela tiden. Så det är en häftig grej med Yamazaki. En annan ball grej är att de kör stenhårt på sina sherryfat, så kör de enbart spansk ek. I, normalt sett brukar sherryfat vara av amerikansk ek. Just det. Spansk ek är mycket dyrare och mycket svårare att binda tunnor av och ger helt andra dofter och smaker. Har du någon favorit i Yamazaki? Ja, det går ju inte att säga i dessa tider. Alltså, min favorit Yamazaki heter Yamazaki 18 år, men den kostar ju 1000 lappar numera. Den är svindyr alltså, men den är ruskigt, ruskigt god. Det var tre minuter, det var tre redan. Ja, jösses. Ett spännande destilleri. Jag tror man får vänta ytterligare, de som kan mycket om japansk whisky säger ytterligare kanske 5 år någonting innan de är tillbaka i lager. Det har blivit så otroligt dyrt japansk whisky, nästan bara NAS numera. Mm-hmm. För att efterfrågan bara tömde ju lagerhusen liksom. Men säger att om liksom en 5-10 år någonting så kommer vi kunna och ha lite vettiga priser igen kanske. Wow. Okay, men Yamazaki, släpper de bara whisky under namnet Yamazaki eller har de flera varumärken? Ja, alltså det är ju ett stort, alltså Suntory är ju stort, så de släpper ju flera, men just Yamazaki single malt heter bara Yamazaki. Okay. Och det är en sån här japansk single malt som man kan lita på. Mycket annan japansk single malt så har de blandat med liksom med importerad skotsk whisky som de får buteljera som japansk whisky för att det löser regler i Japan. Men Yamazaki är liksom Yamazaki, det är inte massa annat. Men vadå, de importerar whisky ifrån Skottland för att buteljera det i Japan? Ja, då och får de som japansk whisky. Ja. Oseriösa spelare på marknaden kan göra det, och man kan även blanda liksom sin egen jorda med lite skotskt. Det är ett stort problem för den japanska whiskyns anseende. Det finns många liksom sladdriga spelare som utnyttjar de där reglerna väldigt samvetslöst. Så. Ja, bastards. Yes. Verkligen. Vet du var Yamazaki Distillery ligger någonstans i Japan? Nej. Det vet jag faktiskt inte. I Japan. Jag kan ligger inte. Strax söder om Kyoto och norr om Osaka. Se där. Så jag som kollade lite snabbt på Google Maps. Ah, han kliver in och googlar upp det i källan. Jag tänker, det är så trevligt att lägga upp så små kartlänkar, så att om du som lyssnare vill se var det ligger så kan du titta i våra länkar i våra show notes, så jag ska lägga en liten kartlänk där. Kan du också se var Yamazaki Distillery ligger någonstans. Det kanske till och med någon som har varit där som kan höra av sig och berätta lite mer om det. Just det, ja, det vore ju kul, verkligen. Det vore ball. Då blir det dags för veckans ord, Mattias. Det är ju såklart... Ja, alltså veckans... Vad är det nu? Jag använder mitt veto här och säger att vad ni än har kokat ihop så har jag en... Jag har ett veckans ord redan. Ja, du kliver in och tar över här. Så. Ja, alltså... Hostile takeover. Ja. En hostile takeover. Fan. Det är så dåligt. Nej, men vi... Är det nu vi tar av lurarna och går härifrån, Mattias? Eller så kan man sitta här och regera. Kan du dra det här programmet till slut själv då? Vi tänkte snacka om whisky cola som whisky veckans ord, men du kan ju ta något. Ditt viktiga ord. Mitt viktiga ord. Ja, men så här, jag har en legitimering till varför jag svinar på det här viset. Alltså, förra avsnittet då pratade vi jättelänge om skärningspunkter. Det gjorde vi faktiskt. Och då finns det en grej, när jag lyssnade på det där avsnittet i efterhand så märkte att vi eller jag tog aldrig upp en grej som heter dimtest. Hur kunde vi glömma det? Hur kunde vi glömma dimtestet? Demisting test. Jag hade ju nedskrivit det i mina notes här, men tjeder pladdrar ju på så jävligt. Jag fick ju inte en syl i vädret. Bullshit, oj förlåt. Jag har ju ingen aning om vad fan heter det? Dimtest. Dimtest. Jag tänker bara Dimholt. Det är någon jävla Sagan om ringen place. Ja, och nu börjar jag tänka på Dimholt.
Ja. Ja, nej, men så här, DIM-test. Det är nämligen så här, demisting test. Demisting test, okej. Okay. Mm. Det är nämligen så här, den här, vi pratade ju om den här förspriten som kommer först och att den är så giftig och bla bla bla. Mm. Alltså, den första förspriten som kommer, den är väldigt skitig också om man, när man ser den. Den är liksom som mjölk nästan. Oj. Och det är för att den första förspriten också, den tvättar rent pannorna från all den där sista efterspriten från förra körningen. Så att du har väldigt alkohol... Så det är verkligen ingenting som man vill den liksom, helt enkelt. Du har jättealkoholstark vätska som kommer och i princip tvättar spritpannan ren från skräpet från innan. Så det absolut första, då kan man se så här, det här går ju inte. Liksom. Smart ändå. Ja, det är... självrensande system liksom. Ja, ja, verkligen. Mm. Men sen så kommer man ju till ett läge när vätskan ser helt klar ut. Mm. Och då för att liksom kolla att den inte är för förorenad för att använda, då tar man lite av den där råspriten och så blandar man ut den. Det är lite olika bud på vad man blandar ut den till, men säg 50-50 då. Eller ännu mer vatten. Man häller i en massa vatten där och så skakar man den där vätskan som man har blandat till. Och om den är mjölkig, om den fortfarande blir så där lite mjölkig, då vet man, nej men det går inte. Vi kan inte börja samla in hjärtat, det är fortfarande det för skitigt, ja. Den här spriten. Och då hävdas det ibland att så fort spriten är klarar, alltså pass the demisting test, så fort det inte blir antingen mjölkigt eller lite sån här blå, det kan tydligen bli så här, som en blå en lite lätt mjölkston på det hela liksom. Ja. Då kan man börja samla in hjärtat och då börjar man samla in hjärtat. Men det är ju inte riktigt sant, eftersom när man börjar skära då från försprit till den vanliga spriten, det beror ju också på vilket recept man har. Mm. Så om man har väldigt sena skärningspunkter till exempel, då kan ju fortfarande spriten kan ju klara den här demisting test, men man tycker att men det är fortfarande bara massa frukt och grejer som kommer nu i spriten. Det vill inte jag ha i min rökiga sprit. Jag vill bara ha liksom läderkängor och torvkaka. Yes, alltså. Så att det finns... Don't we all? Ja, vi älskar torvkakorna och läderkängorna. Men så det finns en grej kring det här demisting-test eller dim-testet där det står fel även i liksom whisky-litteratur. Så därför vill jag ta upp den. Men då måste jag fråga, används ett sånt här dim-test numera? För du snackar om att det fanns sensorer som gjorde liksom skärnings... bestämde när man skulle skära. Ja, alltså jag undrar om det görs så mycket. Helt enkelt av den här... Känns ju inte, om det är automatiserat så känns det som att men det är ju fullständigt överflödigt att ha ett sånt test. Ja, alltså för de destillerier som inte skär på manuellt, de behöver ju aldrig göra det, för de vet ju då om vi skär vi liksom exakt 73%, vi är förbi det här, det är lugnt med dimtestet liksom. Ja, okej, just det. Så det skulle tala för att man inte använder det. En annan grej som skulle tala för att man inte använder det ens vid destillerier som skär manuellt är att det är banne med omöjligt att få fram några foton på hur det där utförs. Jag håller ju på och samlar foton till min bok nu och har mejlat liksom typ 5 olika stora såna här ägargrupper. Och så har jag med bland det så här, vill ha en bild på de pannorna, jag vill ha en bild på jäskaren, kan ni skicka ett foto på det här? Och sen skulle jag också vilja ha ett foto på liksom a demisting test carried out liksom. Och det är aldrig så att de säger vi gör inga dimtest eller att de säger vi hittade inga bilder, utan de bara svarar på allt annat, men de skickar aldrig någon bild på något demisting test. Anar vi en liten konspirationsteori som börjar växa fram här? Börjar ana öråd. Det kan ju för sig finnas en mer prosaisk förklaring att de gillar inte att släppa ifrån sig bilder på sånt som inte ser fräscht ut. De vill ju ha liksom... Men jag så sitter någon där ute och hör det här och har liksom fotat när någon gör ett dimtest på när ni har varit på destilleribesök, så hör av er till mig, för jag vill ha ett foto på det.
Mm. Det finns några få foton, men det är ju inte mina, liksom. Jag äger dem inte. Men det är väldigt tydligt, liksom, svårt att få några foton på det där. Så jag vet inte riktigt. Nej, hörni, jag tänkte med in i dimman, tänkte jag säga, för det här avsnittet, eller vad säger ni? Eller ska du testa det? Nej, för fan, vad det är för sent. Får jobba på den här lite nu. Dåligt till att ligga av. Vad du ger hon. Tröttmössa. Ledsen alltså. Men då kan du som har lyssnat på det här, du kan läsa mer på n3whiskey.se/25. Även på facebook.com/n3whiskey så kan du läsa mer om vad vi tänkte prata om och även önska lite grejer. Ställ frågor som Peter gjorde, det gillar vi. Då tar vi upp dem här och besvarar dem i bästa möjliga mån. Så det är så. Det var 25 avsnittet och tack för ikväll David och Mattias. Tack så mycket. Tackar, tackar. Vi syns snart igen. Tja, tja. Hej, hej.